Hjärtligt välkomna ska det vara till Eurotalk Weekend. Det lackar mot jul och vi ska direkt säga i det här programmet så att det inte blir några konstigheter att vi idag kommer fokusera på Boxing Days Europatips-kupong. Det är inget Europatips på söndag. Kupongen är flyttad till tisdag. Således så är det verkligen i god tid som vi snackar upp de här matcherna. Det ska spelas en full omgång i helgen till exempel. Och det här är lite knepigt, men vi måste förhålla oss till vad som gäller. Hur mår du, Martin? Jag mår jättebra. Har du några kontrollbehov eller liksom tvångstankar idag? Nej, alltså jag mår jättebra. Jag kan möjligtvis inte störa mig, men det gör ju svårt med det här att en hel omgång. Så det blir lite lottobetonat igen. Mm. Men inte så illa som det var när man ska gissa en omgång före på lag man liksom omöjligt kan ha sett. Uganda-Kongo. Ja. Fint. Så det här är alltid bättre. Nej, men det är ganska bra. Det ska bli roligt med lite ledighet och kolla fotboll. Jag ska upp till fjällen och sitta och kolla alltså El Clasico och en fjällstuga. Det känns bara så otroligt. Nya fina skor också. Ja. Väldigt vackra. Det tycker du egentligen inte, vilket är helt fine, Gusten. Men jag är väldigt nöjd med dem. Nej, men vi har väldigt olika skor. Ja, men så är jag lite annorlunda ändå. Alltid lika spännande att fråga vart David Fjäll är någonstans. Du har förflyttat dig från en bil till någon skumlokal. Jag kommer inte avslöja det, men däremot så kan jag berätta att det mest sjuka jag har hört, alltså det kan vara det sjukaste jag har hört i hela mitt liv, det är när Gusten Dahlin ger modetips till Martin Åslund. Martin Åslund som kanske är en av Sveriges bäst klädda herrar. Har alltid en fläckfri. Går inte att sätta ett finger någonstans på något dåligt i Martins liksom, val av kläder. Hur han komposition alltihopa. Så sitter Gusten. Alltså det finns ju två personer i Sverige som inte kan kommentera andras klädstil. Det är jag och Gusten Dahlin. Det blir väldigt märkligt att höra Gusten kliva ut på en arena där du är på, alltså du är på så tunn is att det är sjukt att du sitter kvar där du sitter. Ja, vissa ringar ska man inte gå upp i. Nej, och du gick upp igen. Alltså du är en jävla flugviktare som går upp mot Tyson och Tyson är som bäst. Liksom. Mm. Satan vad bra Mike Tyson var. Oh, ja. Minns du det? Ja, det var liksom så här precis. För då var ju världsmästaren i tungvikt var ju fortfarande liksom en av okay. Ja, men han var ju en av idrottens stora. Idag så har ju det där suddats ut av alla andra bälten och idag så känns det inte ens som att tungvikt är den liksom mest uppmärksammade klassen. Men då var ju verkligen så här Tyson, Holyfield, Lennox Lewis kom. Det var mäktigt. Jag tänker ofta på hur kort eller så lite tv-tid för pengarna det måste ha varit. Det är ju en mardröm för en promotor egentligen att sälja tv-rättigheter. Och så är den över. Var det en minut 20 sekunder? Eller? Ja. Nej, men det var ju starkt alltså, när Mike Tyson bet av örat på Evander Holyfield. Fast då var han redan på väg neråt. Typ. Jo, men det var ju liksom så här, valuta för pengarna, tv-mässigt. Bra tv. Ja, ruskigt bra tv. Men vi ska inte snacka boxning, vi ska snacka engelsk fotboll. Det är nämligen så att tisdagens Europatips-kupong enbart har Premier League och Championship på kupongen. Så det blir nästan ett stryktipsprogram där. Vad känner du kring det? Ja, men lite roligt. Det är ju inte min plan halva att tippa Championship alls. Men, och det finns de som är, alla ni tre tror jag är bättre med på det. Men fyra är väl till. Ja. Men Noah har faktiskt glömt att lämna in sin rad. Så han har, han har slumpats fram en rad. Ja, det luktar ju 12 lång väg. Exakt. Noah, han är lite Alexander Lucas. Nej, men jag tycker att det är lite roligt. Det är ju också, hade ju föredragit om det varit andra toppligor eller med Italien och Spanien. Såklart, men det är också en ännu mer. Är det någon gång så är det julhelgen, det passar. Inte bara för att det är fotboll som boxen och så vidare. Men för det är ju då med alla de här traditionerna. Det är som mest likt när man var liten. Mm. Och när man var liten var det ju bara stryktips. Så då var det bara engelska matcher. Så att, det var något härligt med det ändå. Ja, härligt. Mm. Vi ska börja med att prata upp matchen mellan Liverpool och Swansea. Och där tycker jag att vi börjar i bortalaget. Eftersom man precis, alltså idag torsdag, har sparkat sin tränare Paul Clement. Det pratas om Louis van Gaal. Att han ska in. Vi kan väl i alla fall vara säkra på att det finns en tränare på plats när det är dags för den här matchen. Först bara David, vad tycker du om att Swansea till slut sparkar Paul Clement? Nej, men jag tycker Swansea är ett enda stort skämt. Vad gjorde de så med tre tränare förra säsongen och liknande? Och den här nya ägaren har ju helt tappat styrningen på klubben. De hade ju under en ganska lång period, vill jag minnas, bland annat med Martinez och Brennan Rodgers och
och så vidare, en, ett sätt att spela fotboll som var väldigt liksom, unikt, eller unikt ska jag inte säga, men de hade en egen stil där det var liksom kort, eller passningsorienterad fotboll, och det fanns en karaktär och en viss stil på laget. Men sen så nu den här nya ägaren kör ju, det är ju, han skulle kunna passa in liksom på, med Samparini på Sicilien där nere, med att bara sparka tränare till höger och vänster. Och sen Paul Clement tycker jag är lite spännande faktiskt, för att han har ju någonting annat än många andra brittiska tränare. Han har ju varit, dels så har han ju varit i Chelsea och så, och där så lärde han känna Carlo Ancelotti. Och så han har ju varit med honom både i Paris och i Real Madrid, och i Paris och PSG så lärde han känna Claude Makélélé. Så Makélélé hängde ju på och var assisterande förbundskapten i Swansea, men slutade för inte så länge sedan och är väl typ nu i Belgien, tror jag, något riktigt bra läng. Han är i belgiska Upen. Ja, så är det. Bra koll! Men Paul Clement är ju inte jättegammal. Han är ju född 72, tror jag. Han hade en ganska misslyckad egen karriär, med hans brorsa, åtminstone ena i alla fall, gick väl hela vägen upp till högsta ligan. Eller om det var Championship. Han kom ju bara till någon lig. Men han har ju varit runt ganska mycket och har ju liksom någonstans stått för en mer passningsorienterad fotboll. Det de ville tillbaka till. Han har ändå influenser och varit liksom ändå med Carlo Ancelotti, och har nog plockat upp både ett och annat som de flesta brittiska tränarna inte har plockat upp under resans gång. Så att, jag var lite nyfiken på vad han kunde göra, men det är klart, den här resultatraden och den tabellpositionen, så kan man väl ställa frågan om det är ett problem med honom eller ett problem med att de håller på att byta tränare hela tiden. För det blir hack i liksom verksamheten hela tiden för spelarna, och det är inte bara så som i Sverige att en tränare går, utan här går ju hela backroom staff med honom. Så det blir ju stor förändring. Vi bollar väl över den då till Martin. Varför ligger Swansea där de ligger? Jag tycker i grund och botten att truppen är inte fel sammansatt totalt, men den är fel sammansatt för var de hamnar, eller var de borde ha förstått att de kunde hamna. Och det är väl lite skillnad för några av de här lagen de slåss emot, så har de ju, som jag ser det, och kanske valt ett sätt att spela som är lite öppnare. Det är liksom inte lika grisigt som att möta West Brom eller Huddersfield eller Brighton eller något av de här lagen som kommer vara konkurrenter där nere på ett eller annat sätt. Så att, och det är, möter man de bra lagen och inte spelar grisigt, så får man stryk rejält också. Det är väl en grej. Så jag är inte alls insatt på Paul Clement. Han har en intressant bakgrund. David nämner ju det, att liksom de influenser, det är en bra grogrund. Och jag tror inte man ska döma någon som, även om 72, hur mycket vi än vill tycka att det är ganska ungt, så börjar det bli lite tåren trots allt liksom. Nej, Martin. Men jag frågar så här då. Jag tyckte ju att Swansea landade två superintressanta nyförvärv precis när säsongen började. Renato Sanchez från Bayern München och Wilfried Bony kom tillbaka. Att de har presterat så svagt som de har gjort, är det en frukt av att de inte är så bra som man kanske tror, eller för att de blir liksom, de blir en del av ett dåligt lag? Alltså det är klart att en del att deras mindre bra prestation har att göra med en helhet som inte har presterat bra och inte fungerat. Så är det ju alltid. Du ska vara extremt bra för att överleva något sånt, eller liksom överleva är fel, men du förstår vad jag menar. I Renato Sanchez fel får man väl ändå säga att han är ju inte där vi trodde han var i alla fall. Det här behövs en omstart, och ganska snabbt, och inte i England. Jag tyckte valet var konstigt, vilket i och för sig också då kanske, då finns det två saker att tala för. Antingen är det pengarna, att det var så pass dyrt att låna dem ändå, eller att de inte, att andra klubbar ser något, det vi då befarar redan, att han faktiskt inte är det shit och inte är så bra, att de inte räknar med. Och då börjar de värdera att även om inte han är dyrt, tycker de fan, kostar den här pengen inte han värd, då kan vi låna in någon bättre. Men jag tycker det var spännande, inte för att jag trodde att det skulle bli så bra Renato Sanchez, men det var spännande att se honom. Men så det är helhet som inte har fungerat, och de får väl börja om på något sätt. Och jag tror inte truppen är så bra lämpad för det, så att det här är definitivt ett av de lagen som kommer behöva ladda om eller riskera, väldigt stor risk att de laddar om i Championship nästa år. Nu vet vi inte vad det blir, men hur smakar ryktet om Louis van Gaal? Ja, eller Tony Pulis som jag hört också. Van Gaal är inte den tränare jag har hållit superhögt alltid, men det är ju ändå en tränare som har en större version och erfarenhet att liksom någon bygga något större än Tony Pulis. Men ja, alltså, jo, jag tycker det vore roligt.
Jag röstar för det. Inte för att jag tror att det nödvändigtvis blir så bra, men det kommer hända grejer i alla fall. Härligt. Mm. David, vad säger du? Är Louis van Gaal eller Tony Pulis eller någon annan namnet för Swansea? Nej, jag vet inte. Men du, Wilfred Bonny, han har ju varit lite skadedrabbad också. Och var det bättre skadad på slutet? Ja, och blev skadad nu i senaste mötet här när han var tvungen att kliva ut. Var det mot Everton när de torska? Men jag är också nyfiken på Tammy Abraham som de värmer in inför säsongen. Chelsea-spelare som har blivit utlånad dit som de tror väldigt mycket på. Men alltså, problemet är ju under Paul Clement, nu kanske jag pratar emot mig själv, men det är rätt många som inte har fått en positiv utveckling under honom, där man trodde att de skulle lyfta ännu mer. Så att, jag vet inte om det är liksom miljön där eller om det är, som Martin säger, en sammansättning av spelare som är helt fel. Men det är någonting som inte riktigt lirar i Swansea just nu. Nej. Men vad fan, Louis van Gaal vore väl rätt kul att se honom där, ett bottengäng i Premier League, och se liksom att han får testa sina kunskaper ordentligt med vad man kan, liksom vilka hantverk han kan göra. Jag vet ju också att ni är lite oense om kvaliteten på den här spelaren, men jag tror inte man ska underskatta att Swansea tappar Gylfi Sigurdsson, eller? Nej, alltså jag vill vara tydlig med att jag tycker att det är en bra spelare för det lag han var. Jag pratade mer om vad att köpa för Everton för de pengarna. Mm. Liksom. Men jag är absolut klart att det betyder mycket. Och men van Gaal är ju en typ som är rolig och spännande att få in där. Han har ju någonting i alla fall i. Alltså att han inte skulle lyckas med Manchester United kändes ändå rätt troligt för min del. Men det är också en helt annan nivå där. Och han är ju fan mer självgod än vad jag är. Så han borde klara det. Bara det. Vi får väl se vem det är som leder Swansea när de kliver ut på Anfield och möter Liverpool. Ett Liverpool som varvat igång. Storseger senast. Brasklapp återigen då för att de spelar i helgen. Och Klopp har både hyllats, sen kritiserats, men nu kanske också få lite effekt på de här roteringarna. Han har vilat Mané sistone. Tror han kommer fortsätta med det under hela jul- och nyårsperioden? Ja, det finns ju absolut en risk för, sett till när man tippar, att det är ju, de möter ju faktiskt Arsenal. Mm. Så att, det är ju stor risk att där laddas det ur och så är den här matchen man vilar någon, och det får man bära med som risk. Jag tänker mer på att Liverpool är på gång. Man kan hoppas det, men för mig är ju Liverpool ett sånt här. Liksom, då kommer ha topparna, får en vara botten är någonstans. Mm. Nu är Swansea för dåliga för att stå emot ett Liverpool. Så att jag tror ju ändå att det här är en, hur om en liksom, utgången av Arsenal-matchen. Arsenal-matchen vinst. Vidare spelare mot Swansea. Det är en typisk match med Klopp med Liverpool. Där har liksom dippat sig. Men då är de, tror jag, ändå för dåliga. Så att, slutsatsen måste bli att, ja, av alla matcher som är svåra, vilket är många då såklart, så är det här, måste det här vara en match som man, här har man inte råd att lägga något annat på. Det här måste bli netta. Man måste utgå från att Liverpool, även om de vidare två spelare, tycker bra för att slå Swansea. David, jag tänker på att man nyligen har kryssat hemma mot West Brom i en match man dominerar totalt. Man kryssar hemma mot Everton i en match man dominerar totalt. Sätter sig det i huvudet eller borgar det bara för att man inte halkar en tredje gång här hemma? Jag zoomade ut så jag hörde inte frågan. Kan inte du svara gillar på frågan istället? Det här gillar vi med dig, David. Du är ärlig. Det är väldigt ärligt. Nej, men, jag frågade, i och med att man kryssar hemma mot West Brom, man kryssar hemma mot Everton, två matcher man dominerar fullständigt och ska vinna. Tror du det sätter sig i huvudet på Liverpool, på Klopp, på publiken? Eller gör det att laget inte gör om samma misstag en tredje gång? Jag tror inte att de matcherna har någonting med kommande matcher att göra. Det är ju precis som, visst är det Arsenal de har nu innan, va? Eller hur? Fredag. Ja, och jag tror att den matchen är den som kommer att avgöra lite grann. Och egentligen strunt samma hur det går. Om Liverpool vinner den så kommer man... Jag har samma känsla när Klopp tränar Dortmund också. Du vet, om de kommer in i en positiv trend, då är de så jävla positiva. Och då liksom rullar allting på. Om de skulle förlora så tror jag nog att de är så revanschsugna så att då kliver de ut och kör över Swansea. Swansea är för dåliga för att kunna ens kunna hota Liverpool i den här matchen. Så att det är en berg etta. Kupongen säkrast etta, ska vi säga.
Ja, men jag skriver nog under på det, och ni ser ju att alla fem är överens om att det här vinner Liverpool. Det var ju tur för Noah då att det slumpades fram en singeletta där. Alltså vilken tur, han har mer rätt än mig på den här raden. Då... då är vi bara fyra i panelen efter nyår. Vi rör oss vidare till... Noah är borta. Exakt, exakt. Vi rör oss vidare till en annan lite liknande match, i alla fall streck- och procentmässigt då. Manchester United mot Burnley, men... Burnley är ju långt ifrån något Swans, i alla fall inte den här säsongen. Man har överraskat otroligt positivt och är ju verkligen med i kampen om Europaplatserna. Kommer det här hålla hela vägen för Burnley? Nej, det ska det inte göra. Jag tycker att de har tagit alldeles för mycket poäng i sätt i spelet. De matcher jag har sett, vilket inte alla, så har de inte förtjänat att få de poäng de får. Det har verkligen varit... Och den... Över en säsong jämnar ut sig. Jag tjatar ju allt om det. Men, så att, och jag ser inte den höjden att de börjar spela bättre. Så då blir det min andra slutsats att det faller. Det är med den här matchen i åtanke då. Att det är ju ändå så här lag som United kan ha lite svårt att spela bort. För de är ju väldigt bra organiserade. De jobbar väldigt hårt tillsammans i defensiven. Och ger ju inte bort någonting. Och att United... När United inte får det här flytet så har inte de liksom metoden att bryta ner sådana här lag. Det United dock har är ju en Pogba tillbaka. De har en Zlatan som kommer att ha speltid säkert. Det är till många fysiska spelare för att slå ner det här motståndet. Och jag tror typ att det här blir en urladdningsmatch. United är 1-0 tidigt. Det är upphåsat som en toppmatch. United är 1-0 tidigt, så bara marschar de på och så blir det 4-0 till slut. Lite som det var i början av säsongen. Men känner du att Burnley och Sean Dyche har... återuppfunnit hjulet lite i deras sätt att så länge man håller nollan så har man väldigt goda chanser att vinna matcherna och plocka många poäng. För så ser jag på Burnley. Ja. Att de går in med ambitionen i varje match. Att vi ska hålla nollan. Worst case scenario så blir det 0-0. Mm. Ja, men visst, det är väl en taktik som aldrig dör. Den är alltid med och det som är skillnaden i Premier League, det är att Premier League-bottenlagen har inte varit så bra på det. Så Premier League-bottenlagen har alltid varit spelat en lång boll och krigat och så fyllt på framåt och så har de varit väldigt sårbara för lag att spela bort dem. Så det är ganska lätt att slå bottenlagen i Premier League. Det är ju lite bättre år. Vi har ju Brighton, vi har spelat likadant. Vi har Huddersfield spelat likadant. Burnley, det är några lag som, och det tycker jag är lite roligt, för det blir, matcherna blir ju svårare, det blir roligare att se på. Inte fart, mer fartfyllt. Men det blir ju mer jämna matcher. Och det, Burnley ska ha all heder av det här resultatet. Jag vill inte ha bort det på något sätt. Jag tror bara att ha den riskminimeringstaktiken som du beskriver. Så får man bara ett visst utfall över en säsong. Du kan inte på typ 30% mindre. Alltså, de har gjort mål. De har gjort för mycket mål, sätter målchanser. Släppte in för lite, sätter de målchanser för emot sig. Det jämnar ju nästan alltid ut sig. Liksom. Så att det... Och då ska de börja spela bättre. Det var det som var mitt resonemang i början. Jag tror inte de har det i sig. Alltså måste de få tillbaka. Men de klarar sig. De kommer ju inte vara indragna i en bottenstrid. Och det måste ju bara det vara bra för Burnley. Verkligen. Sätt till omsättning och sådär. Så att hatten out to Dyche. David, du och jag har sträckat likadant här. Etta kryss. Är det också 0-0 du tar med i beräkningen här som jag? Ja, alltså målsnålt kryss. 0-0, 1-1 eller något sånt där. Jag med fasa fick ju uppleva Burnley i match day one när de kom till en av världens vackraste arenor. Det ligger i västra London. Ska snart byggas ut. Härlig stämning och sådana saker. Var väl inte lika härlig stämning efter den här matchen som det var innan när det sjöngs Champions of England och så vidare. Så åkte de dit och vann. Men jag skriver under på det ni pratar om. Jag är väldigt imponerad av Burnley och de behöver ju liksom bara några poäng till så kravlar de sig över det som krävs för att då hålla sig kvar i ligan. Jag tror ju också precis som ni att Sean Dyche, säger jag. Ni säger Dyche, jag vet inte varför. Jag vet inte vad som är rätt, jag bara hör vad andra säger. Vi förstår alla vem vi pratar om. Yes. Det är bra. Jag vill bara se så att inte Gusten, som kan vara lite anal med uttal, hade någonting på gång där. Vi konstaterar att han har kontrollbehov för programmet. Ja, men jag vet ju att de kommer komma dit och försöka. De tror ju på att de kan ta poäng. Sen så såg vi ju mot Bristol City att United kanske har lite problem med... Även fast det inte var en första uppställning och så vidare och så vidare. Så är det inte helt lätt för dem att... bryta ner lågtstående försvar alltid. Men jag tror väl att om United börjar bra och får något tidigt mål så kan det rinna iväg. Om inte så kan det nog bli lite desperat och ett kryss hänger där. Så att ettan är ju det man sträcker först. Krysset är för oss som har råd.
Ja, det är vi nog alla överens om. Men David är inne på det. Alltså United åker ur ligacupen här i veckan. Förlorar förvisso sent på övertid, men rättvist mot Bristol City. Jag såg inte hela matchen. Det jag såg så imponerar inte United. Och visst roterar de lite, men det är ju inget dåligt lag, nej, United ställer, nej, ut på banan. Nej, det är det inte. Pogba, nej, det är det inte. Ja, exakt. Och det är klart att ser man till matchen var skulle kanske det jag såg skulle kanske United ha vunnit. Men det är ju strunt samma. Det är inte så att de briljerar inte. Men det är väl så här, det är inte, United är ju inte ett lag som bara byter ut spelare så har man samma spelsystem. Det är ju individberoende. Men hade de bra individer med så borde det såklart ha varit bättre. Långsiktigt, jag tror inte att det är så viktigt det där. Det kan vara ett skönt att slippa ligacupen. Liksom. Så att det, vinner man inte så är det såklart bara en förlust att spela de matcherna. Jag tar ett hårt på det. Zlatan tillbaka från start. Zlatan gör mål. Hur tror du att det ser ut nu i kampen Lukaku-Zlatan? Jag gillar inte bara utvecklingen som jag ser att Zlatan hamnar längre ner i banan bort från målet. Visst, det är en jättefin teknisk spelare och bra spelblick och sådär. Men han ser ju ganska orörlig ut, tycker jag. Stel ut sådär. Och tycker jag han blev, alltså det är inte bara skadan. Det har gradvis blivit ålder, när han blivit äldre. Jag tycker att han ska ju spela så nära deras motståndarnas mål som möjligt. Lukaku är rörlig, låt honom röra sig då ut. För Zlatan droppar ner i en 10-roll. Det blir liksom väldigt statiskt från hans sida. Då är det bättre att ha honom statiskt med ryggen mot mål när folk hänger på honom i straffområdet. Och det förvånar mig lite att det har varit lite med inhoppen han blivit som en slags 10-roll. Finns det plats för båda? Jag skulle spela absolut båda. Mm. Varför inte? Jag tycker att Zlatan har varit som bäst när han har haft en forward som är rörlig bredvid sig. Liksom. Mm. Så att, det tycker jag absolut finns plats för. Och det var ingen superinsats, men ändå mäktigt att göra ett mål. Liksom. Det är det viktiga. Alltså. Mm. Och kunde gjort det till ju. Så att, eller två kanske. Vi får väl se vilka United har på topp när Burnley då ska malas ner. Köttmuren Burnley, styrd av Sean Dyche. Jag säger Dyche också för att Dyke betyder något annat. Så jag säger gärna inte Sean Dyche. Jag blir lite fnissig då. Så att, jag kör Dyche. Sista snackmatchen, den hittar vi på Vicarage Road. Det är Watford mot Leicester. Ett Watford som inledde den här säsongen alldeles strålande. Men som den senaste tiden har radat upp förluster. Och framförallt så har de radat upp röda kort och skador. Vad händer i Watford? Vilken bra slumpgenerator det är. Nu har jag fått jättebra tecken. Ja. Vi ser ju här att det är väldigt mycket tecken på väldigt många i panelen. Ja. Svårlöst match, men om väldigt. Vi börjar i Watford. Vad är det som har hänt med dem? Dels så tycker jag att de har spelat lite sämre än de normala spelarna som var Richarlison och så här, som har varit bidragande i offensiven. De har haft utvisningarna väger in. Och sen är det ju lite tycker jag då, och det är ju utvisningen är väl en del av missflytet som är över en liksom, period. Jag hoppas och tror att de stöttar tillbaka och jag tycker inte Leicester har varit så jätteimponerande. Trots att de vinner, jag menar, tar det så mycket poäng, så tycker jag att det inte ser så här superbra ut. Med det sagt så är det här, det är en otroligt svår match att tippa. Inte bara för att vi inte vet hur det har gått i omgången innan, men också för att då... Nej, det känns som att Leicester är lite så här och Watford vet inte vad vi har dem. Tror du att det störde Watford mer än vad man kanske har förstått? Det här med Marco Silva, att han nej. Skulle lämna... Jag tror inte det. Nej, nej jag tror faktiskt inte alls det. Den där rykten finns ju om spelare och tränare hela tiden. Och det skulle i alla fall... Alltså i någon grad stör ju allt såklart. Men det här, vi pratar ofta där med graderna påverkan är nog extremt liten. Det är inte värt att ta i beaktande om jag skulle jobba med det så... Så jag tackar på det. Jag har också hört Doucouré i Watford. Mm. Bara bra han har varit. Alltså det är en spelare som jag tycker några storlag borde plocka i januari. Ruskigt bra distansskytt. Dessutom. Ja. Bra bollvinnare, bra arbetsratio. Man brukar ju prata om så här fasta situationer i andra vågen. Att döda bollen. Mm. Vissa skjuter ju bara... Alltså det är som att de känner att jag vill nästan sätta den på rad Z. Eller liksom ut från arenan. För det är bra. Ja. Men då korrigerar jag, varför inte bara sätta den i krysset? Är det så han tänker? Det är det man borde ha gjort. Alltså, fler borde tänka som då korrigerar. Mark Albrighton. Han tänker, nu ska jag bara döda bollen. Den här ska inte bli en omställning på. Precis. Men heter någon för det och annars om man inte kan mer. Så. Alltså, jag bara minns med fasa en match på Wembley som David kanske minns. Vi hade 1-1 borta mot Arsenal. Så gjorde de 2-1 i slutet. Vi skapade en hörna. Jag tunnade Dickley Dixon. Hette han vänsterbacken. Hörde du David att han fick in det? Ja, exakt. Han var högerback dessutom tror jag.
Ja, Nigel förlåt. Winterburn. Exakt. Och då vi hade hörna, det var ändå liksom tryck. Kanske tunna honom också. Nej, det gjorde jag inte. Jag bara spelade bara, jag precis kom från skala, spelade bara 10 kvarten där. Tillräckligt mycket för att få mer svordomar emot mig och Keon och Adam som har fått en hel karriär allsvenskan. Men det är en annan sak. Vilket fall, den hörna. Bollen kommer ut till Kalle Corneliusson. Bra skottläge. Han väljer att ta ner den. Pang! Så snor de den. Så ställer Henri och om det var Tjockaren och ställer om med avställningen så stod det 3-1 stället. Ja, du ser. Döda bollen! Ducoré, Mark Albrighton. Ja, Albrighton var det. Kalle Kula. Men Albrighton, alternativet hade varit bra. Då hade du ju levt. Ja. Vet du vem som alltid skjuter över också? Darren Gibson. Okej. Okay. Han, liksom det är hans grej. Vad är Darren Gibsons grej? Han skjuter alltid över. Det är Darren Gibson. David, du har valt att lämna ettan här. Varför då? Dålig form på Watford. Och jag tror väl lite grann. Det är en del spelare som har överpresterat i laget inledningsvis. Och någonstans när det blir så här hektiskt och tungt som det blir i juletid. Så alltså, det är en jättechansning. Vi har ju liksom en omgång innan det här. Men jag tycker nog inte att Watford har sett så bra ut under en längre tid. De har fått resultat med sig där de inte har spelat så jättebra ändå. Och sen så Leicester har jag sett lite för mycket för mitt eget bästa på slutet. Och tycker nog att de under Claude Coel heter han väl. Börjar se lite annorlunda ut. Vi har fått ordning lite grann på defensiven. Och Mahrez tycker jag ser bättre ut. Vardy tycker jag ser bättre ut. Även fast han missade straff nu senast i ligacupen mot City när de åkte ur. Men så att jag satt ju fingrar på att köra krysset på den här matchen bara, men väljer att ta med tvåan. Det är en svår omgång i stort tycker jag, och det här är en av de svårare matcherna på den omgången, och jag kände att jag behövde helgardering längre ner. Men i min värld så är tvåan mer given än ett. Sen vill jag bara flika in där med Marco Silva. Om det är så att Everton erbjuder 20 miljoner pund och att han stannar kvar, så är väl snarare då signalen till laget och klubben och alla runt omkring att han är där på riktigt. Det har varit en sak om det bara varit rykte, men nu ändå att det är en klubb som försöker lägga så mycket pengar för en tränare och ändå han väljer att stanna kvar, tycker jag ändå är en indikation på vad han har sitt hjärta och sin framtid. Fast jag upplevde det som att det var klubben som sa nej till budet. Och inte att det var Marco Silva som sa tack men nej tack, jag vill stanna här. Utan jag tyckte han var ganska luddig när han fick frågorna om det på presskonferenserna. Och lite mellan raderna läste jag in att ja, men det känns som att han vill lämna. Mm. Ja, du har ju en knivskarp hjärna, Gustav. Så att jag vill inte prata emot dig när det gäller det där. Men nu är han... Okay. Nu är han kvar och det är, ni nämnde Ducoré och han, Richard Lee som på topp och sådana. De har ju inte sett så jättebra ut på slutet som de gjort i början på säsongen. Vill jag nog. Sen har de ju en målvakt, snacka om lös kanon på däck. Allt kan ju släppas in och allt kan räddas. Men det är ju väldigt jobbigt för dem. Jag vill puffa för en annan spelare som alltid sköt över också. Dels var ju det Robert Prytz i sina bästa dagar. Man visste ju att när, och han var ju liksom frisparksskytt i landslaget under hela 80-talet. Så man växte liksom upp med att liksom pulsen gick inte ens upp när vi fick en frispark i närheten av straffområdet. Man visste att den kom sitta någonstans uppe på, antingen på norra stålen på södra läktaren. Jag trodde du skulle säga så här, man växte upp med att frisparkar, de skjuter man över. Nej, men vet du vad? Jag tänkte lite vinklig på det här. Alltså, när man kollade allsvenskan på 80-talet, alltså antalet frisparkar som gick på mål i skottlägen, det var extremt få. Jag satt länge och tänkte att det var jävligt svårt att träffa mål. Ja. Lundmark, hur många dunkar inte han typ så här? Och vi snackar inte 3 meter över, utan 10 meter över. Och det var bara på kraft, eller? Ja! Det fanns ju inte. Jo, men alltså så här, sorgligast är ju de som försöker vrida med känsla 5 meter över. Det är ju de sorgligaste försöken. Ja, fast det får jag även bra frisparkskyttar till ibland. Ja. Jag förstår inte, bara så. Bara för ett år sedan så tycker jag det var vassare frisparks. Alltså Pjanic när han var liksom körde igång. Nu
Han är fortfarande rätt vass, men jag håller med lite. Ja, men han har också tappat det lite grann. Så det är inte lika mycket liksom, häftiga frisparker man ser gå in som för kanske två säsonger sedan bara. Eller någon liknande. Men sen, ni pratade Darren Gibson. Han hade ju ett hårt skott. Det var liksom hans grej. Men det är likadant. Tom Huddlestone var också en sån som... alltså, han var väl i Tottenham och sen i Hall och så vidare. Han sköt ju också hårt, eller skjuter ja, hårt. Men det liksom, han, det är så roligt, han sköt ofta utanför. Ja, exakt. Det är det som är roligt. Han var ju inte någon som sköt över, utan sköt ju alltid sidan om. Ja. Ja, ja. Tom, verkligen, Tom Hallison är någon som skjuter utanför. Visst är det de som alltid skjuter stenåt, men alltid träffar rakt på också? Ja, exakt. Man vet att så ren kommer träff. Gå i muren. Mm. Ja, eller men, på mål eller skottläge. Ren rakt träff. Målet, men ni pratade om han Dokore där. Han är bra. Ja, det är han. Men apropå andra boll, liksom, andra fasen efter fasta situationer. Det finns det någon bättre än Paul Scholes när han var som bäst på det? Alltså fattar hur många mål man känner att han bollen bara droppar ner utanför straffområdet och han, där var han som träffade mål på nästan alltid snygga mål. Jag skulle vilja säga att det finns en hel del i tyska ligan i de åren. Det där har de ju varit ännu bättre på. Men jag håller med att Scholes var bra. Vet du vilket lag Paul Scholes alltid gjorde mål också mot på sådana där andra vågskott? Arsenal? Nej, Aston Villa. Nej. Aston Villa är det. Ja. Aston Villa, alltid mot Aston Villa. Hur kommer ni ihåg det här? Nej, det är, Tom Huddlestone skjuter alltid utanför. Darren Gibson skjuter alltid över. Och Scholes gör alltid mål i andra våg mot Aston Villa. Det är treenigheten. Hörrni, vi kollar till kupongen i sin helhet. Det var ju ett riktigt getingbo om man inte liksom följer Championship slaviskt. Och det vet jag att Martin Åslund inte gör. Hur tänkte du? Vi ser att du har en undertung kupong. Absolut, det var en del av strategin här. Dessutom slängde jag in ett singelkrysset där också eftersom, som du brukar kalla det, fattigmansgarderingen. Mm. Det innebär att det lämnar två matcher egentligen ogarderade och det är Bristol City hemma. Alltid risk, de vann mot United, spelar i veckan. Man vet inte vad, liksom, vad det tar dem mentalt. Men det är ändå starka, eller tillräckligt starka hemma och borde vara tillräckligt stor favorit för att ettan räcker där. Och Cardiff som jag såg som en ganska säker etta. Så att det, och det gör ju ni också, tack. Då var jag rätt ute. Så då var de två jag inte singlade där. Alltså Birmingham återigen då, det var en fattigmansgardering. Mm. Övrigt så tycker jag har ju chansat lite här nu på att, så, någonstans. Jag vet att Liverpool, Chelsea, Huddersfield och United som alla är favoriter hemma inte kommer vinna allihopa. Men man måste ju liksom spara tecknen. 3 av 4 får duga liksom. Ja, för 3 av 4 är jättenöjd för dem. Liksom. Där har ju David stekat på. Det är roligt. United Burnley och som du också, det är också en skräll. Huddersfield Stoke också, man vet ju inte vad Stoke. De är ju otroligt dålig form, men de är ju, de har ju en höjd i vissa spelare liksom. Ja, alltså jag tittar på Noahs rad och känner att han fick en riktigt bra slumpad rad. Det är ju helt osannolikt. Den är väldigt lik min. Det är, ja, det är... QPR får absolut inte vinna. Det hade varit surt. Ja, verkligen. David, vad säger du om resterande matcher på kupongerna? Jag tycker det är en jävligt svår kupong den här veckan. Jag har, om jag ska vara helt ärlig, jag har inte lyssnat på vad ni har sagt. Nej. Han tittar åt oss för kongen heller. Man hör att David är på väg att zona ut från avsnittet. Ja, men jag tittar. Här är Blåvitts tränare. Mm. Boja. Ja. Där är lösa kanonen på däck. Jag har gaffel på match 1. Ja. Fantasy-oraklet Jesper Hoffman. Ja. Så att jag måste lägga på nu. Jag har inte tid mer. Ja, men god jul då, David. Vi ses och hörs i mellandagarna. Och det suspekta stället som jag var på, som du tyckte var så konstigt, det är en våning ner från er. Så att I was in the building. Snart ses vi. Hej. Snart ses vi. Hej. Martin, god jul. God jul. Lycka till med raden. Vi hörs väl i mellandagarna, tror jag. Mm. Om allt stämmer. Vi hörs. Jag är inte med att spela in dock. Nej, men vi kanske hörs. Mm. Kanske ses då via Skype. Mm. Finns ju sådana nymodigheter. Just det. Fjällstuga någonstans där filma. Det vore trevligt. Det vore trevligt. Lycka till med raderna. Kom ihåg här nu då att det är Boxing Day som gäller för den här Europatips-kupongen. Ha en god jul, så ses vi den 28 december. Mors.